efter mig där, just bredvid. Mitt namn är Lena och jag tänker inte vara tyst. Jag tänker inte bara sitta här och vänta på att bli kysst. Så vill du ha ett litet fort, får du gå någon annanstans. Det verkar uppenbart när alltid hittar en låg. Det du talar med inte någon man i Söderberg eller Eriksson. Jag ser knappt genom röken, men ändå har jag full kontroll.
är svårt detta. Oj, nu kommer kungen. Korvkiosken stryk vi ju direkt. Men ska vi ha med det verkligen? Jag kan inte lämna.